Personlighetsstörningar. Personlighetsstörningar innebär, till skillnad mot om man har en psykisk sjukdom, så är det en större del av personligheten som är drabbad. Har man en psykisk sjukdom, då har man ju vissa symptom som man har under den perioden. Till exempel om man drabbas av depression, då blir man ju nedstämd under en viss tid. Men i vanliga fall så kanske man är en glad person. Men när det gäller personlighetsstörningar så är det mer personlighetsdrag som det handlar om hos personen. Och de här personlighetsdragen, de gör då att man får ett visst beteende och ett tankesätt som skiljer sig markant från flertalet andra människor. Alltså skiljer sig stort från andra människor. Och det här beteendet och tankesättet, det gör att det blir svårt att ha sociala kontakter med andra. Det blir svårt att ha ett jobb, det blir svårt att ha längre förhållanden och svårt att fungera i samhället. Exempel på personlighetsstörningar, det är psykopat, någonting som ni säkert har hört talas om. Psykopatdiagnosen för det kallas för antisocial personlighetsstörning. Psykopat är egentligen ingen diagnos, men man säger det i vardagligt tal. Narcissism, som vi pratade om tidigare, det här att man är förälskad i sig själv och som man har diskuterat om man ska ta bort den här diagnosen eller inte, eftersom alla är ju mer eller mindre narcissistiska idag. Men det som är kännetecknande för personlighetsstörningar, det är att man brister i insikt. Alltså man har ingen, man förstår inte att det här är ett problem för andra. Vi ska titta på, börja med antisocial personlighetsstörning. Och som jag sa tidigare så kallas ju det för psykopat. Och här finns ett klipp som du kan titta vidare på senare, där en psykolog beskriver vad antisocial personlighetsstörning, vad man har för kännetecken. Skillnaden mellan antisocial personlighetsstörning och psykopat, det är att antisocial personlighetsstörning, det är den som står i DSM-5 och ICD-10. Alltså det är själva diagnosen. Men psykopat, det är då ett begrepp som man använder. Men de som arbetar inom till exempel rättspsykiatrin, de använder sig av psykopat, och det finns kriterier som man kan titta på där också. Drag då som man har i antisocial personlighetsstörning, inom parentes psykopat då. Det mest kännetecknande är just att man saknar förmåga till empati och samvete. Man kan göra saker utan att förstå varför andra blir ledsna, till exempel vara otrogen och så. Och man har ofta en grandios bild av sig själv. Alltså man lyfter upp sig själv till skyarna, tycker att man är väldigt bra och tycker att man har stort inflytande och att man kan påverka världen väldigt mycket. Och att man är liksom väldigt betydelsefull. Man utnyttjar andra för egen vinnings skull. Alltså det är alltid ens egna behov som står i första rummet. Alltså allting går egentligen ut på att mina egna behov ska vara liksom tillfredsställda. Man lurar andra, lurar till sig pengar, man bedrar. Och till det här att man är så skicklig på det här med lura och bedrar och så, det är att man är oerhört manipulativ och hänsynslösa. Bristande impulskontroll. Man har svårt att stå emot frustration och svårt att vänta på sin tur, utan man vill att allting ska hända på en gång. Och blir väldigt lätt aggressivt.
Och det här leder ju då till, ja, till ett kriminellt beteende ofta. Man har svårt att leva ett vanligt svenssonliv så att säga, med 9-5 jobb och familj, utan man vill mer bestämma själv vad man ska göra. Man kanske kan hitta den här personen mer som har eget företag. Man kan ställa till med oerhört stor skada, både alltså, ja, med de personer som man har i sin omgivning, men sen också för samhället. För att om man går till fängelser så kan man hitta väldigt många som har psykopati där. Och man har svårt att inordna sig i samhällets normer och lagar. Man tycker att man står över de här normerna och lagar och kan mer göra som man själv vill. För att ställa diagnosen så måste man titta på beteendet från tidig ålder, så att det inte handlar om alltså bara tillfälliga symptom. Och det har att göra med det här att det är ju personlighetsdrag som det handlar om, alltså en personlighetsstörning. Det ska inte vara någonting övergående. Om vi kopplar till depression som vi har pratat om tidigare, det här att det ska inte bara vara ett tillfälligt symptom. Det räcker alltså inte med att man som tonåring har hamnat i fel sällskap och blir kriminell och så, utan man måste titta hur var den här personen som barn. Och det man då tittar efter, det är om den här personen redan i tidig ålder hade svårt att inordna sig i samhällets normer, till exempel om man skolkade mycket, om man stal, hade lätt för att hamna i slagsmål eller var elak mot djur, kanske sköt med hagel mot djur eller bränner dem och så. Det finns en väldigt stor könsskillnad när det gäller att få diagnosen antisocial personlighetsstörning eller psykopati. 80% som får diagnosen är män. Och då kan man ju ställa sig frågan, är då män, alltså psykopater, i större utsträckning? Ja, det finns en teori som man har, det är att kvinnor får annan, alltså man kanske har samma liksom, ja, personlighetsdrag, men man får andra diagnoser, bland annat histrionisk personlighetsstörning. Här har vi några bilder på personer. Hitler, Breivik, verkliga personer som har ställt till med oerhört mycket skada, som man eventuellt skulle kunna sätta personlighetsstörningen psykopat. Dexter, det är från en tv-serie, och När lammen tystnar, det är ju också en sån här seriemördare i en tv-serie. Det är kanske den bilden som vi ofta får när vi tänker på psykopat och när det framställs i media. Men till skillnad mot den här sista seriemördaren, jätteelaka personen, så ser en person som har personlighetsstörning är väldigt vältalig, charmig, lätt att falla för, lätt att bli kär i, alltså vem som helst. Så det här är ingenting man kan se, och man är ofta, ja, kan tycka social kompetens i första anblicken. Lite grann då kring det här med psykopati, som jag sa tidigare, att psykopatibegreppet finns inte i DSM-10 eller DSM-5, utan då är det antisocial personlighetsstörning som man får. Psykopati använder man främst inom alltså rättspsykiatrin, när det är domstolar och sådär. Och man kan enkelt, så kan man säga att antisocial personlighetsstörning och psykopati är samma sak. Vad kan det här bero på då? Ja, man hittar ofta att personen kommer från svåra hemförhållanden. Den sociala miljön har varit bristande. Relationen till föräldern, ja, problemfylld. Och den här personen har då fått ett splittrat överjag. Att den, ja, har inte utvecklat det här, vad som är rätt och fel och samvete och så. Man har inte kunnat hitta några
alltså skillnader i utbildningsnivå eller inkomst, utan man hittar psykopater i alla typer av samhällsskikt. Biologiska eller psykologiska orsaker. Nedsatt funktion i amygdala, som är ett område som hanterar känslor. Man har nedsatt funktion här, och det här området hanterar ju då frukt och skräck. Fruktan och skräck. Och att man har en nedsatt funktion här, det kan ju då göra att man känner inte lika mycket fruktan och skräck, och det här gör att man tänjer gränserna. Och man har också sett att man har högre smärttröskel än andra. Det man kan säga, vi pratade ju om i den förra bilden det här med uppväxtvillkor. Att man ser ofta, vad heter, svåra uppväxtvillkor. Och saker som man gör, allting som man gör påverkar ju hjärnan. Och det kan ju vara så att, här ser vi ju då att det finns liksom biologiska orsaker. Och det kan ju vara så att man har inte fått liksom en trygg bas i sin uppväxt, kan ju då påverka hjärnan. Man vet inte riktigt om det är det som påverkar hjärnan eller om det är medfödda skador. Det är nog förmodligen både och.